1. Hängmen är på gatan där jag bor. Buss 402, kliver på, träffar polaren, han undrar hur jag mår. Sitter längst bak i bussen som om det var 92. Tar det lugnt, snackar lite, frågar vad han hittat bra. Så vad du gjort? Han berättar han vill sticka härifrån. Men ligger lågt att han har pengar, men var fick han dem ifrån? Sen berättar han om saker som jag måste censurera. Jag ber han ta det lugnt, annars ses vi aldrig mera. Hey bro, where'd you at? Yeah. Vi är för två skilda världar men rappar det fullt ut. Aha. Har en sak gemensamt, vi älskar vår kultur. Yeah. Och tar det till sin spets, de kallar det kungfru. Och kan man inte, ska man inte rappa punkt slut. Jag ser hur pengar talar, det fuckar vår konstform. En hel del personer förtjänar en omgång. Det kan tyckas som att golden är vad en lång gång. Den sanna skolan representeras i Hongkong. Kör traditionell stil, jag kallar mig själv där. Någon kallar mig gnällspik, någon kallar mig hjälpskäl. Det känner mig, jag rap som får folk att fucka ut. Hota stämma mig och sen ändra sig och backa ut. Det är ingen som bestämmer de grejer jag spelar in. Jag vägrar censureras, jag säger vad fan jag vill. Skiter i, krossar allt som kommer i min väg. Ser mig slåss för min sak men pennan är mitt svärd. Snicka i djup, jag har lite fattande. Gäligt, dåligt, pojka vad taj. Pojsa vad, jo. Det är där taget kunde kringa.你这叫做紫色打下冰冻的第二集是打二。全部无师自通，唔理你笑林正宗定什么玄门正统，唔使你认同。虎虎生风嘅拳风拳拳命中，雄心叫成功。我一招一式，我一挥一击，单凭牙力发动最后总攻击，最猛嘅火力拆穿你所谓嘅掩饰，你支咪自配做台上嘅挂饰。武侠片主角往往无敌是最寂寞，我发觉冇人比我更了解寂寞感觉。我一出手，你只配做衬托嘅配角，我每一拳都系精心嘅杰作。